Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på en kniv från Fällkniven. Det här är en kniv som jag har velat äga väldigt länge. Och den här köpte jag nu i december i år. Och det här är alltså Fällknivens A1-kniv. Den kommer i den här kartongen. Det står ju på att det är en Army Survival Knife och den här används av svenska försvarsmakten bland annat. Vad är så bra med den här kniven? Den här kan du göra extremt mycket med. Jag har använt det till att klyva ved med, tälja, massvis med saker kan du göra med den här. Den är nästan oförstörbar. Väldigt svårt att förstöra den i alla fall. Den kommer i antingen en sån här Sightel-slida. Antingen för höger eller vänster. Där är högervarianten. Och så finns det även en läderslida man kan beställa. Den är lite dyrare. Låset på den här är superstarkt. Det går verkligen inte att dra ut den där. Men för att öppna så drar man upp den där lilla spärren. Då kommer den ut väldigt lätt. Den här kniven är relativt stor. Den är inte jättestor. Alltså, jag skulle vilja säga att den är lite större än någon medelkniv. Den är 28 cm lång. Har ett blad som är 16 cm. Och handtaget blir då 12 cm. Den är 6 mm tjock. Själva bladet. Och den har en konvex slipning. Så att den är väldigt stark, den här äggen, i och med att den är konvex. Lite grann som en yxa är slipad. Den är liksom slipad inåt så att säga. Den väger 319 gram, själva kniven. Och den har ett stål som är ett laminerat VG10 stål. Själva äggen är VG10. Och man kan se här, jag vet inte om det går att se riktigt, men jo, ni ser nog där i mitten att det är själva VG10 stålet. Det är ett väldigt bra stål. Funkar bra. När jag har klyft ved så det har inte hänt någonting med äggen. Och då har jag ändå klyft ved som var nästan frusen. Det där är kåda och grejer från vedträn. Superbra kniv alltså. Jag har velat haft den här länge. Den kostar ju lite grann. Den är ganska dyr, men förhoppningsvis blir väl det här den enda kniven jag behöver köpa. Jag har ju mindre knivar också sådär. Men den här kan jag ju ta med mig om jag vet att det finns uppkapad ved och jag behöver klyva lite grann bara. Då är den här perfekt. Jag har ganska små händer. Jag brukar använda storlek small på handskar. Eller storlek 8 då. Men jag tycker den känns väldigt bra ändå. Om jag ska ha på mig handskar i vinter, då har jag ju bra med plats för om jag har grova handskar. Så att det är bra. Ett bra tilltaget handtag som man märker att de har tänkt till att den här ska du ju kunna använda på vintern också. För hade handtaget slutat där, då hade jag inte kunnat använda handskar lika bra. En väldigt bra kniv. Otroligt skön att ha att göra med den här. Det finns några andra varianter på den här också. Du har en som heter A1 Pro. Den har en parerstång här i rostfritt stål.
och så är själva bladet 7 mm istället. Jag gillar inte riktigt det där med parerstången, för att om man använder den hårt och klyver ved och liknande, då kan den där parerstången bli lite lös, och det gillar jag inte. Jag vill att allting ska vara så bombproof som möjligt. Och så har de även en variant som heter A1X. Och där är tången är hel som på den här. Du har handtagssidor som sitter på sidan. Men då är också problemet att då på ovansidan så är det metall. Och då är det kallt ute. Då exponeras ju det kalla bladet för din hand. Och det kyls ner liksom. Och den är också 7 mm. Så jag gillar inte riktigt de andra varianterna faktiskt. Det här är 6 mm blad på den här som sagt, men det är grovt nog. Jag hade nog nästan tyckt att 7 mm hade varit lite overkill faktiskt. Plus att den här är mycket lättare, nästan, jag tror det är 80 gram lättare. Det gör ganska mycket. För de andra lär ju bli väldigt framtunga så att säga. En väldigt fin kniv det här. Ångrar inte köpet. Jag vet inte mer vad jag ska säga. Jag har haft den här ute en gång vid en övernattning och ja, riktigt bra kniv. Supernöjd. Och slidan är också kanon tycker jag. Den här låsningen är väldigt bra. Väldigt bra låsning. Det känns som att den här kommer aldrig ramla ut, och det kommer den inte heller. Och du kan ju fästa dels här uppe där jag brukar fästa i bältet. Men du kan även fästa här också. Ner till. Och så har du även här nere du kan fästa om du vill. Och där är det som ett hål i slidan längst ner. Det är för att vatten ska kunna rinna ut ur slidan. Nej, den här kniven. Behöver ni ha en kniv som kan göra allt, då är det nog den här man ska köpa tycker jag. Det finns en som heter A2 också. Den är lite grann som den här fast den har ännu längre blad. Men då tycker jag nästan att då blir den lite otymplig i vissa moment som man ska göra. Dock är väl den kanske ännu bättre på att klyva ved, men ska du tälja och göra lite finare arbeten, då blir den nästan lite för stor. Jag tycker den här är alldeles lagom. Man brukar ju säga att en stor kniv kan göra allting som en liten kniv kan. Men en liten kniv kan inte göra allting som en stor kniv kan. Och det stämmer väldigt bra med den här kniven. Den är ju liksom bra på mycket, men den är inte bäst på något om man säger så. Den är ju sjukt allround alltså. Du kan göra allt med den. Som sagt, min favoritkniv ska jag vilja säga. Och ändå har jag då samlat på knivar i kanske 15 år. Det här är nog den absolut mest praktiska och bästa kniven jag någonsin har köpt. Men med det sagt så skriv en kommentar där nere om det är någonting ni undrar över eller vad ni tycker om den här kniven. Och likea gärna och prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det bra och hej då!